Hej, jag heter Skolbot 3.0. Välkommen till den här filmen. Just nu är du i grundskolan. Där måste alla gå enligt lagen. Efter grundskolan så går de flesta vidare till gymnasiet. Och där får du välja mer vad du vill lära dig om. När du gått ut gymnasiet kan du gå på högskolan. Och det är precis det som den här filmen ska handla om. I grundskolan läser alla samma ämnen. Men på högskolan väljer du vilka ämnen du vill lära dig och läser med andra som är intresserade av samma saker. Du väljer själv om du vill gå på högskolan. Vissa högskoleutbildningar leder till yrken som du redan känner till. Men andra kan leda till många olika yrken som du kanske inte har hört om förut. Verkar det förvirrande? Du har rätt att få hjälp att välja. Studie- och yrkesvägledare kan hjälpa till. En sån person har också gått på högskolan. Du kan prata med en studie- och yrkesvägledare själv eller i grupp och ibland besöker de klasser och berättar. Du kan också prata med dina lärare. Det finns många högskolor och universitet i Sverige idag. Högskolor kan se olika ut. Vissa av dem är stora, andra är små och några är utspridda. Det går också att läsa utbildningar hemifrån via internet. Det kallas distansutbildning. Högskolan är ganska lik din skola på många sätt. På högskolan är du inte längre elev, utan kallas istället för student. På högskolan kommer du att träffa nya kompisar i alla åldrar. Det går att börja läsa när du vill och det är aldrig för sent att börja läsa på högskolan. Det finns lärare, precis som i er skola, och lektionerna kallas för föreläsningar. Ibland är det väldigt många som är med på en föreläsning. På högskolan får studenter också raster under föreläsningar, precis som du får rast mellan lektioner. På högskolan får du också läxor. På högskolan har du också prov, men där kallas det tentamen. På högskolan kan du också få hjälp med hur du ska läsa, skriva och plugga. På många olika sätt. Du kan också få hjälp om du har någon funktionsnedsättning. När du går i grundskolan ligger skolan oftast nära där du bor. Men många läser på högskolor som inte ligger där de bor. För att de vill gå en speciell utbildning eller att det inte finns en högskola nära. Utbildning på högskolan är gratis i Sverige. Men det kostar pengar att äta, bo och köpa böcker förstås. Men det kan du få hjälp med. Alla som pluggar på högskolan får lite pengar av Sverige. Och det går också att låna mer pengar av Sverige. De flesta lånar och man får lång tid på sig att betala tillbaka. Du kan också jobba extra samtidigt som du pluggar på högskolan. Du kan få nya kompisar på högskolan. På högskolan läser människor från hela Sverige med alla typer av bakgrunder och med en massa olika intressen. När du är ledig finns det fester, teater, kör, träning och en massa andra saker att göra.